Ja, nu, det är lugnt. Ta gärna lite vatten på skallen också. Jag sa det här vatten. Vi kör den på. Ja, vi kör nu. Jag är ju klar. Vrakta från där de var, så de är här. Jag förstår. Thank you.
flyttar upp. Ja, din Caleb. Är vi med Kian? Ah! Bra! Utsida, allt utsida. Bra! Axel och Tom, Axel och Tom, kolla direkt nu så ser jag att när ni får passning, ni hamnar i linje tillsammans med Fredrik. Er första tanke behöver vara fram, okej? Kontroll, kontroll, kontroll! Ja. Axel, Axel, inte i centralt, Axel, stanna där. Axel, kom rätt, Axel, kom rätt, nära Tom. Charlie eller Love kan gå in. Bra yta där Kian. Vi behöver inte alltid gå fram. Vi har inga spelare där framme. Alla är här bak. Upp ni nu. Upp.
Daffe full bredd. Axel, hjälp Tom! Axel, hjälp! Stanna där och hjälp! Lite straffområdet så att vi kan spela tillbaka bollen till dig. Vi vill inte bli så långa. Fredrik, när vi spelar Axel, lämna lite grann så att vi kan spela tillbaka till dig och inte in i mål. Centralt nu, Nino. Det är centralt. Där, ja. Bredda nu, Nino. Bredda! Långsamt.
Nu Daniel. Härligt då. Där ja. Ja. Lugg, Ivar har den. Ivar har den. Vad du framåt? Ni når rätt sida. Caleb, Love breda. Oh ja. Nu är vi. Ivar lugg. Vad du? Ja. Ja. Fortsätt lina. Ja, men fötter Frank, vill ha den! Bra! Frank har den! Ska den lira? Lite höger ytter. Bra hörna, häller vi upp. Kan du komma Kia? Kan du komma? Tycker du ryggen? Du tar lite vatten. Du kommer upp med trötta killar om någon minut. Du kan hoppa i. Jag har något jag sträcker i. Där. Då behöver vi ju komma upp i anfallet och hjälpa han. Men Axel snälla kom rätt, kom igen! Go! Backa Love! Bra!
Kalle. Det är så fint spelat, Love. Anna är rätt. Tom satt i en full bredd. Ja, lilla vi. Vem? Yes, bra där. Raffe finns tidigare. Då lirar vi. Lilla bollen, Caleb. Lilla bollen. Bra. Caleb med. Hela vägen ut. Ja, det är hela vägen ut. Jag spelar, jag spelar, jag spelar. Jag är med. Ett mål till Djurgården. Bra lirat. Bra givar! Perfekt! Perfekt! Jättebra givar! Följ med! Centrerar vi. Härligt, Sjösten. Pontus jobbar mot boll. Aldrig Pontus. Och så stänger vi central, Pontus. Yes, där är vi, Leo. Där är vi. Bra, Leo. Ute. Ja. Säg till vaktmästaren att jag är linje, sen kan du säga att det är Ja,
mycket bättre rörelse för varandra när vi har boll. Ska vi slå en passning från vänster till vänster utifrån? Ja, ska vi det? Men slå den tidigare så att vi inte hamnar i ytterstånd vänsterback eller höger. Slå den tidigare. Varför måste vi faktiskt göra det? Där, men det är bra. Byter sida, det är sol. Ja, inget. Perfekt, titta. Markera någon ball upp. Där är vi. Jättebra. Yes. Härligt. Bra Love. Underbart. Lugnt Frank. Backa ur. Backa ur. Bra. Nära boll så jobbar vi. Rätt boll Benad. Rätt boll. Rätt boll. Kan man in hem. Orkar vi hem. Kupp Axel, Mani, Tom, kupp! Tom, Axel och Rappe i deras spelbyggnad. De lämnar en där uppe, Rappe.
Kör på lång. Oj. Bra killar, positiv. Positiv. Kejle, vem är på längre? Ja, kolla Kejle, Love. Bra lirat. Bra Ivar. Bra Ivar. Jättefin position Ivar. Du har ju två där bak ändå. Bilal, berätta Bilal. Måste man bromsa? Ja, orkar Bilal. Bara stäng, bara stäng, bara stäng, bara stäng. Det går nog till Lukas. Bra starta, fortsätt lira. Fortsätt lira. Bani, Bani, jag vill hitta in central från ytter för att jag lite oftare. Du kan gå fram lite grann. Tänk på att det är en offside-linje. Visa dig, visa dig. Han
får inte komma med inspel så enkelt. Missar. Raffa eller Lino? Lino! Vi kör in. Skydda på oss, skydda, skydda. Ja, det är bra. Ligga på den positionen, Elias. Elias, där ska du ligga centralt så att de kan hitta dig. Bra, Frank!
Men Ove. Nej, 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 nej. Nej. Bra Ivar. Bort där bak. Ja. Daniel, vi byter lite stund. Kom. Om de får bollen och spelar över, då har vi bara Axel. Så att kom, tror inte jag går så långt upp, okej? Kom. Kom, i anfallsspel när vi har boll och så, om du känner för att gå upp kan du göra det, men inkast låter vara. I Oj! Axel, jag vill se lite mer samspel mellan er två när vi har boll. Tom, direkt. Yes. Axel, direkt. Var med i spelbord. Rörelse där Mani, jättebra. Och så ny position. Sorry Tom, dålig pass. Bra Daniel, vinner vi. Sorry Tom. Yes, härligt Tom. Kom igen Tom, kom igen Tom. Släpp det nästa aktion. Upp i laget. Upp, upp.
Håkan, håll dig till man, han bryter nu. Kom igen! Håll back, back! Kom vi! Lira vi ryggen. Det är rätt Ivar, ett boll. Bra, lite vid sida, kom i ryggen. Mycket bra lirat Ivar, vi behöver hjälpa dem så han har alltid tid till det. Ja, ah, positiv! Positiv! Bra boll, Winström! Elias! Nu mot slutet börjar vi ta med rörelse i mitten när vi har boll. Så att inte blir så stationärt. Gilla färg, lugnt och fint. Kommer vi ut Bilal, kommer ut Charlie, kommer ut Caleb. Giva med. Bra försök, vinner vi Daniel. Ja, måste spela klart killar. Kan inte sluta. Jag måste spela klart. Det är 50 sekunder. Kör.
kör vi Nino, jättefin vändning där, bra! Härligt att du hittar fram med passning direkt också. Jag vill ha bollen killar, rörelse nu Daniel! Bollen upp! Höger upp! Pontus, centrerar vi. Lira. Lugnt, Rafael med. Kommer ut. Ja, det. Lugnt. Mado Frank vill ha boll. Frank är med. Hur är vi? Ivar är med och tar den här. Ivar är med. Skapar hitta. Framåt, Mado. Och så lirar vi. Skyddat där. Ja. Gå Daniel! Ja,
Ja, rätt om han. Mycket bra. På håret. Perfekt, Kian, jättebra gjort! Kom igen! Gå på returen, gärna! Ja, bra Kian, bra då! Vänd oss om, Frank tar den löpningen! Underbart, underbart, Ivar, underbart! Då orkar vi! Ja, bra! Kom igen. Så ja, kliver vi. Kolla in bakom, snabbare! Gå Kian, Häcke! Spela! Svarta. Kille, forward. Det är 4:50. Kom Charlie, kom, visa Charlie. Behöver markera, bara upp! Det är Rafaj! Lugn! Nu går med! Vinner vi Kille? Rätt till det Kille! Leder vi pressen? Åja! Stäng backpack! Bra Ivar! Nino, in the middle.
mitten, hoppat topp. En, två minuter ibland. Det är rätt, det är rätt. Han går först, sen ska han tillbaka. Det var bra. Det är bra. Snacka lite mer på plan, boys. Prata lite. Hjälp varandra. Bra, Kian. Superbra. Perfekt, Kian. Kian. Perfekt. Jättebra. Jättebra. Okej, kille! Ja, hamna inte i en trebackslinje. Hamna inte i en in centralt istället. Till Djurgården. Och returen, grabbar! Bra yta, bra yta, bra yta, bra yta, bra yta. Jolias! Kom igen! Det är bara att gå ut och hämta det. Ha det lugnt!
Charlie, håll den, håll den. Charlie med, Charlie med, Charlie med. Du backar ut, Charlie. Håll den. Bra jobb, Pontus. Ta yta, ta yta, ta yta, ta yta. Charlie. Vi tar oss, grabbar. Go, go, go. Aj. Oh, yes. Det är bra, grabbar. Håll på. Kom där, kom här. Andra, kom på andra! Oj! Kom igen, Elias, kom igen! Framför boll. Ja, bra boll! Få kontroll på den! Kontroll på den! Ja, vi jobbar hem nu. Hopp, hopp! Raffe, visa! Yes, Nino! Yes, ja, det är bra, det ser, det är bra. Kom igen, det är bra energi, yes! Bra stöd igen. Ja, vi.
Boys, vilken jobb.